Hej, välkommen. Linda Norman heter jag och jag jobbar på WeN Sports som mental tränare. Jag tänkte att du och jag skulle prata några minuter om acceptans. Acceptans handlar om att vi har förmågan att konstatera hur någonting är och kunna landa i det utan att sträva efter någonting eller utan att hoppas och önska att någonting var på ett annat sätt. Vi har förmågan att se verkligheten precis som den är. Det kan vara verkligheten inom dig, men också utanför dig. Det kan handla om saker som du känner, hur någonting är, hur livet är just nu. Med en accepterande attityd så dömer vi inte. Vi flyr inte heller från någonting. Vi undviker inte någonting. Och vi förvränger inte. Det finns saker som vi kan påverka. Och så finns det saker som vi inte kan påverka. Och vi mår bättre om vi accepterar i den största möjliga mån det som vi inte kan påverka och förändra. Då behöver vi inte lägga ner onödig kraft, massa energi och tankar och känslor på det som vi inte kan förändra. Sen finns det saker som vi kan påverka, men kanske inte just nu. Och då behöver vi träna oss på, vi har glädje av att ha mer acceptans, mer tålamod och att träna på att vara mer närvarande i nuet. Om vi tar ett exempel från vardagen, det skulle kunna vara här med vädret. Vad spelar det för roll om jag klagar och gnäller på en väderlek? Jag kommer ju ändå inte kunna locka fram det vädret som jag hellre vill ha. Och mest troligt så har jag påverkat min omgivning på ett mindre bra sätt och använt ord som kanske också påverkar mig mindre bra. Det finns saker som vi behöver acceptera och det behöver inte betyda att vi behöver gilla det. Jag gillar inte att det finns krig, men jag behöver acceptera att det pågår i världen. Med ökad acceptans så kan vi göra mer av det som fungerar i stunden. Vi kan göra smartare val. Vi kan agera bättre och inte nödvändigtvis utifrån våra känslor. Vi kan skapa mera lugn. Vi kan skapa mer glada tankar. Vi får tid över för det som verkligen fungerar och för rätt saker. Vi kan skapa mängder av energi. Vi kan inte ändra på allt av det som är. Vi kan inte ändra allt alla gånger. Men vi kan ändra våra tankar om det. Det här med acceptans kan vara svårt. Och acceptans kan ta tid. Det behöver vi acceptera. Och det kan vara lättare att känna acceptans för några saker och svårare att känna acceptans för andra saker. Det vi en gång har känt acceptans för betyder inte att vi alltid kommer känna acceptans för det. Man skulle kunna säga att det är ungefär som en färskvara. Vi behöver träna på det här med acceptans. Det är ungefär som en muskel. Bara för att du en gång har byggt upp en muskel betyder det inte alltid att den kommer vara stark. Du måste fortsätta träna. När vi tränar acceptans så kan andningen och en vänlig inställning vara bra verktyg. Fundera på om det finns någonting som du känner att du behöver acceptera. Om det finns någonting som du kommer på att du behöver acceptera, så uppmuntrar jag dig kommande dagar, ja kanske till och med kommande veckor, att ta det du känner att du behöver acceptera, tänka på det
Och samtidigt som du tänker på det du behöver acceptera, så landar du i andningen. Du andas igenom känslan som du har i kroppen när du tänker på vad du behöver acceptera. Samtidigt som du är förankrad i andningen så kan du också tänka ordet acceptans. Acceptans. Pröva gärna det under den närmsta tiden. Lycka till!